på där hemma. Och välkommen till Smash 24. Jag heter Sara. Och jag heter Raul. Hörni, vi har precis avslutat med påsken och vilka härliga veckor vi har haft. Idag är det också sista dagen för er på påsklovet. Innan vi börjar med vår nya serie så vill vi bara passa på att tacka er återigen för allting som ni swishade in. Det blev till jättefina påskägg som vi har gett till barn och familjer. Och de var så glada för att ni hjälpte till. Tack så mycket! Tänk så mycket bra saker vi kan göra när vi är så många som hjälps åt. Idag kommer vi börja en ny serie här på Smash som vi kallar för Guds mästerverk. Och Sara, vad menar vi med det egentligen? Men ett verk är ju något som någon har gjort eller skapat. Tillverket skulle jag kunna säga. Till exempel den här. Den här har jag gjort. Wow, har du gjort den helt själv? Den är ju superfin. Okej, så de saker som vi gör själva kallar vi för verk. Men när blir då något ett mästerverk? Jo, det kallar vi de verk som man själv eller andra människor tycker är extra speciella och bra gjorda. Som till exempel din tröja, Sara. Det skulle jag kalla för ett mästerverk. Det finns ju ingen annan tröja som ser ut som den heller. Tack, Raul. Under de här tre kommande söndagarna så kommer vi prata om att du och jag och vi alla och alla människor på vår jord är Guds mästerverk. I Bibeln kan man läsa om när Gud skapade världen och om när han skapade människan. Vi vet inte exakt hur allt gick till, men man kan läsa om det precis i början av Bibeln. I den första delen i Gamla testamentet finns en bok som heter Första Moseboken. Där beskrivs hur Gud skapade dag och natt, växter och hav och berg och alla olika djur. Och sen, till sist, så skapade han människan. När man läser vidare i Bibeln kan man se hur Gud på flera olika ställen pratar om människan, om vilka vi är och hur han ser på oss. Ja, till skillnad från djuren som egentligen bara beskrivs i början av Bibeln, så berättar Bibeln gång på gång om hur vi är skapade av Gud och hur viktiga vi är som hans skapelse, att han älskar oss över allt annat. Ja, Gud sätter alltid människan först eftersom det är det allra viktigaste och mest värdefulla som han har skapat. Men du, Raul, har du tänkt på hur cool människokroppen är? Ja, verkligen. Och när man kollar på lite fakta om människokroppen så är det så svårt att tro att det bara blev till av en slump. Man förstår att Gud hade någonting med det att göra. Ja, men till exempel våra fingeravtryck. Har du tänkt på dem? De finns ju där, syns inte jättemycket och det är inte som att jag tänker på dem hela tiden. Men de är där och vi alla människor har dem. Men allas fingeravtryck är helt olika och unika. Ja, verkligen. Kolla på det här så kommer ni få lära er lite mer om fingeravtrycken. Visste du att varje människa på jorden har helt egna och unika fingeravtryck? När Gud skapade oss så gav han varje person alldeles egna små mönster i toppen på våra fingrar. Man kan tänka att det är ungefär som att Gud har satt sin stämpel på oss. Och inte bara en gång, utan 10 gånger. Olika stämplar på varje finger. Alla människor har unika egna fingeravtryck. Inte ens tvillingar har samma mönster på sina fingrar. Redan när bebisen ligger i mammas mage och bara är 6-7 veckor gammal så börjar de där små mönstren att bildas. Och när bebisen har legat i 5 månader i mammas mage är alla mönstren helt klara och då har inte ens bebisen kommit ut. Allt det här händer redan inne i mammans mage. När man förstorar upp ett fingeravtryck så ser man alla mönster och detaljer. Tänk att i varje topp på ditt finger så sitter det ett mästerverk av fina, vackra linjer som Gud har gjort. Det betyder att du går runt med 10 mästerverk på dina händer. Det är häftigt. När Gud skapade oss så skapade han oss olika till utseende. Vi ser alltså olika ut. Ditt ansikte har alltså formats fram av Gud. Han som har skapat himmelen och jorden. Han har skapat just dig. Och Gud skapade dig precis så som han ville att du skulle vara. Och eftersom att det är Gud som har skapat och format dig så betyder det att du är ett mästerverk. Jag och du och alla människor på vår jord är mästerverk.
Vi är utvalda, underbara och unika. Så här står det i Bibeln. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Det står alltså att vi är skapade till Guds avbild. Men vad betyder det egentligen och vad menar vi med avbild? En avbild, det är något som liknar någonting eller någon. Så när Gud skapade oss, då är det så att vi ska likna honom. Vi är skapade för att likna Gud. Och kanske inte på det sätt som vi först tänker om utseende, utan om hur vi är. Gud har lagt egenskaper i vårt liv som han själv har och som liknar honom. Vi har också fått olika gåvor och personligheter och det gör oss unika. Inte bara på utsidan utan också i vårt inre. Men du, Raoul, har du tänkt på en sak? Det är så lätt att glömma bort att vi är mästerverk. Vi glömmer att vi är skapade precis så som Gud vill och tänker kanske att åh, vad jag är ful eller så här ska jag inte se ut. Och det är ju inte bra. Ja, det är verkligen lätt att vi hamnar där. Men vad gör man då när man ser ner på sig själv och inte känner sig speciell och kanske trycker ner sig? Eller vad gör man när man inte känner sig som en avbild till Gud? Jo, då är det viktigt att vi påminner oss om vem vår skapare är. Det är Gud. Och det är också viktigt att påminna sig om hur han ser på oss. Tänk att det är Gud själv som har gjort dig. Han som har skapat hela stora, oändliga universum. Han har också skapat dig. När Gud skapade dig så tog han av det bästa han hade i sig. Noggrant formade han dig precis som han ville ha dig. När Gud tittar på dig så älskar han det han ser. Han älskar varje del av dig. Du tillhör honom. Du är Guds barn. Därför är du värdefull. Du är utvald, underbar och unik. Du finns här på jorden för att Gud vill det. Och han älskar dig över allting annat. Det här är så viktiga saker att komma ihåg. Eller hur, Raoul? Verkligen. Vi är skapade av Gud till hans avbild och till gemenskap med honom. Det betyder att Gud vill vara med dig och hänga med dig. Varför, du kanske undrar? Jo, för att du är hans älskade barn och Gud älskar dig över allt annat. Den här veckan, då ska vi be för dig, för alla er där hemma, att ni ska förstå hur värdefulla och unika ni är. Vi ska be att ni ska få se på er själva med samma kärleksfulla ögon som Gud har när han ser på er, om ni inte redan gör det idag. Om du vill att vi ska be för något annat kan du alltid skriva in på hejsmash.se. Nästa gång du ser på dig själv i spegeln eller när du vaknar upp och tar ditt första andetag, påminn dig om att du är utvald, unikt och underbart skapad. Nästa vecka kommer vi prata om identitet. Det vill ni inte missa. Vi ses! Hejdå!